sätt. Normalt sett ska inte tre stycken från ett osidat hit ta sig vidare. Vi får se. Nu har vi dags då för det första sidade hitet. Seger i nästa hit. Här har vi Michael Andrew från USA på bana 4. Så medaljör på 54 sim. Missade ju på 50 bröstsim. Och där är fältet iväg. Dylan Carter från Trinidad och Tobago också på bana 2. Se upp med lite grann. Det går snabbt för Andrew på bana 4. Andrew som är ganska stabil under 22 sekunder på den här distansen. Bukov går bra också från sin femte bana. Det är Bukov som är först på 21.56. Oj, vilka tider här på morgonen. 21.56 för Bukov. Det var riktigt bra. Riktigt, riktigt bra. Ja, det är snabbt. Det är ruskigt snabbt. Andrew hade 21.78. Carter också under 22 sekunder. Fyra simmare som var snabbare än Barna i föregående hit. Det där var en imponerande simning från Vladislav Bukov, ukrainaren. Vad har vi för 50 tider här hitet? 22.20. Ja. Och det är man då delat sjua på just nu. Mm. Och det var även delat, nej det var inte delat 6. Ja, han behöver ta sig under 22-2, ja. Definitivt här med, ja. Björn Seliger. I det här elfte hitet på bana nummer 9. Ytterbana alltså för Seliger, vi har Ben Proud, britten på bana 4. Som har ett VM-guld på distansen och som var 200 delar från världsrekord i kortbana i december. Björn är ju normalt väldigt bra, första 15 metrarna. Ja, brukar komma iväg bra. Vi ser det här närmast bild. Det här ser väldigt bra ut från början. Upp till 25 meter så är Seliger med i toppen. Nu gäller det också att hålla hela distansen ut här för Björn Seliger. Ben Proud går starkt i mitten. Och det gör också greken Golomev. Hur går det för Seliger då? Han är femma. 21.70 på segertid för Golomev. 21.99 på Björn. Snyggt. Tredje gången under 22 sekunder. Ja, det var en helt annan simning än hans hundring. Så det var riktigt roligt att se. Härlig simning från Björn Seliger. Och det där ska ju då förstås ta honom till en semifinal. Vad roligt! Ja, väldigt fin start av Björn. Och så kan han inte riktigt möta de allra snabbaste på den andra 25, men han är inte långt efter. Och framförallt, han gör under 22 sekunder här. Ja, det var kul. Björn Seliger just nu 8 med ett hit kvar. Det kommer ju förstås då att bära det här till en VM-semifinal på 50 frisim. Nu har vi den stora favoriten, Cameron McEvoy från Australien på bana 4. Vi har Nicolas Lia från Norge som ju också har en fin möjlighet här att ta sig vidare. Pan, världsmästaren på 100 frisim, är struken. Jag kan också nämna att OS-kvaltiden är 21.96. Så han var bara 300 delar från den tiden. Björn. Kolla på Cameron McEvoy. Titta här! Amen. Titta på simningen från Cameron McEvoy. Vad gör han? Redan i försöken gör han en supertid. Han gör en världstid. Han gör 21.13! 21.13! 21.13! Ja, det är makalöst. Ja, det vinner man vad som helst på. Man vinner OS-guld, man vinner VM-guld. Man dominerar världen på 21.13. Det där är helt makalöst. Vilken dominans! Han är fullständigt överlägsen. Och han simmar så... Är det så häftigt att se honom? När han liksom... på vattenytan bara seglar fram på ett så effektivt och elegant vis. Och det är fem simmare här under 22 sekunder. Nicolas Lia, Norge, får inte till det riktigt med 22.19. Men Cameron McEvoy, ingen kommer slå honom. Han kommer att ta det här guldet, precis som i fjol. Och det är inte omöjligt att vi får se ett världsrekord, tror jag. Nej, han hoppas verkligen att kan hota Cesar Celios världsrekord från den här direkttiden som lyder på 20.91.
21.99 på Seliger ger honom en 13:e plats. 22.12 krävdes. Ganska tuff tid ändå för att ta sig vidare här på det här världsmästerskapet. Men vad kul med Björn också. Vad kul. Ja, det måste vara väldigt skönt för Björn att känna att han fick ett riktigt bra lopp här på VM. Och nu får han jaga de där ytterligare 300 delar ner till 21.96 då, som är OS-kvalet. Och vi har Björn hos Maria.